störst och vackrast i skogen. Jo, bo, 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 vem är väl bevandrad och mogen? Jo, bo, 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 bo är sina vänner så trogen, klarar vart problem. Vem kan svinga träskor på logen? Jo, bo, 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 bo. Att lejonet är djungens konung, men måste han ritas och ända in i sekelskiftet? Har ingen vad han väsnas? Är han kärlekssjuk eller? Fortsätter han så här så blir jag lomhörd. Vars din fulig? Du är ståtlig. Kolla in Wambo nu. Här krävs iskalla nerver. En jägare måste kunna träffa ett rörligt mål. Säker blick. Var ingen vart tog han vägen? Där är han. Ingen fara, herr konung. Jag skjuter inga pilar på några lejon, inte. Låter som hunden. Hunden? Det ser ut som lejonet, men låter som hunden. Ja, vad är det för fel med hunden nu då? Sover på posten. Han var visst rädd för lejonet, men det verkar som om lejonet inte klarade av hans ljuvliga stämma. Lejonet är tydligen inte djurens konung i alla lägen. Sådan är naturens lag. Vad är det för någonting som man har jagat upp i trädet där?
En börjar ju undra varför en kallar den där typen för djurens konung. Nu har han visst tänkt prova lyckan nere vid floden. Lumsinans! Åter till träningen, Tage. Djurens konung igen. Då är det bäst att man passar sig. Oh, nästa gång kommer jag att tappa skalet, Bo. En nöt kvar att skjuta prick på. Zebran. Så skör, ingen heller. Nära, men galant. Titta nu, Bo! Kung får han vara, men han rör inte vår gris. Undrar om någonting kan låta värre. Hörlingen, där fick en för att den var spydiger. Våran fnatt också. Skärlingen, vad det blev tyst. Djurens konung har kanske tagit sig en tupplur, Bo. Stackars ers majestät, ni har vrålat för mycket. Med hjälp av den här honungen ska ni nog få rösten tillbaka. Hur är det? Känns det något bättre? Vilken röstvolym! Verkligen! Ja, är man djurens kung så är man.